Nu ska vi träna lite på uppställning här med multiplikation. För de här två uppgifterna är ju exempel på sådana som kan vara lite luriga att göra med huvudräkning. Den där kanske går, men den där blir ganska jobbig. Och då tänkte jag visa hur man gör. Om vi börjar med den här, 2,3 gånger 3. Då gör man alltid så i uppställning och multiplikation att man tar det talet som har flest siffror i sig. Det behöver inte vara det som är störst, men det som har flest siffror sätter vi överst. Och det är ju 2,3. 3 är egentligen ett större tal, men 2,3 har fler siffror. Så talet med flest siffror sätter vi överst. Alltså 2,3 och så skriver vi gånger 3 sådär. Och sen håller vi allting så långt till höger vi kan i en jämn rad här. Så här behöver man inte bry sig om att ha rätt talsort runt varann som vi gör när vi ställer upp med addition och subtraktion. Sen börjar vi alltid till höger. 3 gånger 3 är 9. Då skriver vi det precis under där. Och sen, innan vi går vidare på nästa, så är det ju ett decimaltecken. Och då innan vi går vidare på nästa så sätter vi ut det decimaltecknet. 3 gånger 2 är 6. Och då har vi svaret 6,9. Om man glömmer bort det där med att sätta ut decimaltecknet, då brukar man ändå kunna lista ut var det är lämpligt att sätta det. För hade vi glömt det här till exempel och fått svaret 69, så kan vi nästan förstå att 2,3 gånger 3 inte kan vara så mycket som 69. Så ofta kan man sätta ut ändå där det är rimligt. Så svaret här är alltså 6,9. Om vi går vidare på den här så gör vi på samma sätt. Talet med flest siffror överst, alltså 48,4. Och sexan precis här under. Och som ni ser, precis som vi gjorde här, vi håller allting så långt till höger vi kan. Och vi bryr oss inte om att talsorterna behöver under varandra. Vi börjar till höger. 6 gånger 4 är 24, men vi kan inte skriva 24 här, utan precis som med nästan alla uppställningar så sätter man ju entalet här. Så vi sätter 4 i 24 här. Och tvåan blir minnesiffra, den sätter vi lite vid sidan om här. För den ska vi använda i nästa steg. När vi går vidare till 6 gånger 8. Men nu kommer ju en sån här decimal igen. Och då sätter vi ut den innan vi går vidare. 6 gånger 8 är 48. Och då behöver vi använda den här minnesiffran och lägga på den här innan vi skriver något här. Så 6 gånger 8 är 48 plus 2 är 50. Så vi lägger alltså på den. 6 gånger 8 är 48 plus 2 är 50. Kan vi stryka den? Men 50 kan vi ju inte heller skriva här, utan då får vi skriva entalet i 50, alltså nollan. Femman blir en ny minnesiffra här. Och då är vi på sista, 6 gånger 4 som är 24. Och 24 plus 5 blir ju 29, så då stryker vi den. 6 gånger 4 är alltså 24 plus 5 som är 29. Och eftersom det är det sista så får vi skriva ut det. Hade det varit fler siffror här, då hade ju tvåan fått bli en ny minnesiffra. Men när det är den sista, då skriver man ut den. Och då har vi svaret 290,4.